Hur kom du på ditt artistnamn? Det var typ för jag skulle få upp min första låt på Spotify tillsammans med en DJ. Men Angelicca var redan taget. Så det blev så. Istället för typ Angelicca D liksom. Typ mitt efternamn så blev det 2 C. Hur skulle du beskriva din musik? Väldigt rå och ärlig och vulgär. Hur började du att spela? jag köpte en gitarr när jag var 13 tror jag. Och så tänkte jag okej, jag ska lära mig spela 10 ackord på 2 veckor. Så lärde jag mig det, så fick jag spela på Svedala marknad och sen efter det har det bara eskalerat kan man säga. Så sen började jag med produktion och så. Vad har du för influens? Jag vet inte. Det börjar med att jag skriver mina texter ju. Så det blir ju inspirerat från vad jag själv har upplevt. Så det är väl mer riktiga händelser, antar jag. Var kan man lyssna på din musik? Spotify, iTunes, Soundcloud, YouTube. Alla möjliga, typ.
Finns det någonting som gör din musik lite speciellt skånskt? Skånskt? Nej, jag tror inte det. Jag försöker inte vara så skånsk. Hur ofta spelar du live? Det beror på. Nu satte jag ihop ett bakgrundsband. Vi körde mitt album och min första EP nu i våras, hela våren. Så då blev det 2-3 gånger i månaden. Men innan dess, när jag spelade själv med gitarren, så var det ännu mer. Det var en gång i veckan minst. Men just nu är det mest fokus på de här EP:erna jag ska släppa. Det är inte så mycket live nu. Bara en del. Vem skriver låtarna? Det är jag. Bara jag. Om du får välja en valfri plats, precis var som helst i hela Skåne, var skulle du då vilja spela just live? Malmö. Eller jag brukar spela i Malmö, men jag älskar att spela i Malmö. Det är den bästa publiken. Så. Hur ser framtidsplanerna ut för dig? Jag vet inte. Just nu pluggar jag ju. Men jag tror vi jobbar i alltså bara något extra jobb, typ kassa eller någonting. Men innan jag börjar plugga vidare. Men musiken finns ju alltid vid sidan om ju, som det finns nu. Nu så tänkte vi då på en liten rolig sak här, att ni som artist kommer nu få möjligheten till att säga precis vad du vill till Malmöfolket. Och okay. Vad skulle du då vilja säga till dem, här och nu? Typ inte vara rädda för att vara er själva. Det är som man kommer vidare och sticker ut i mängden. I stroll to it. It's not only you who needs to
glöm nu inte Musikfredag på Malmö Mediakanal.